jag inte har gjort. Men jag har gjort det genom att göra färdigt en sån här. Och då har jag satt på den stora visa. Trevligt det blir när det är klart. Sådär. Och sen ska vi då pröva den här. Genom att lägga i lite fläsk i pannan här så ska vi se vad som händer. Osar ingenting och luktar ingenting och håret är alldeles torrt. Och kring mig. Nej, ingenting. Det fungerar perfekt alltihop detta. Så där kan du göra den mössan sedan när ni kommer hem. Ni är fullständigt vanvett. Ja. Va? Jo, det är... I Montreux. Ja. Och du får humor. Va? Och du var i tv i morse. Ja. Jag hör ihop. Och jag är i tv nu. Mm. Nej, jag är inte tv nu. Nej, jag är inte tv nu. Du är tv nu? Nej, nu ljuger ni. I detta nu. Detta vi gör nu är väl inte nu. Det här sänds ju inte förrän imorgon. Nej, men så nu detta är som vi är tv. Nu, nej, det som är... Jo, vi är tv nu, men vi är inte här. Därför det som sänds nu, det spelades in igår. Gjorde det inte det? Och så sänds det imorgon. Inte igår, oss. Idag, utan... Ja, men det sänds imorgon. Det spelas in idag, men inte spelas imorgon. Ja, det spelas in nu, men sänds inte förrän imorgon. Och imorgon och idag. Alltså nu. Och då är inte vi här. Det är väl ganska enkelt. Här var du djävulsplågande alltså. Ja, det är hemskt. Jag ska aldrig säga något mer om. Jag har alltid betraktat folk som... Åh, gud, vad fan.